Älskling, bjöd vi Klas och Gitt? Det behövs inte, de är kvar i taxikön sen förra året. En appetizer? Just nu är det många som ringer. Men! Jag bara min plats i kön. Är du redo för årets längsta telefonsamtal? Nu får alla som tankar med kontokort på comviq.se 50 kronor extra att ringa för. Jag ser den där!